Hallå hörni, det är alltid fett fint med er. Men mig är det inte alls bra. Det är hemskt, jag hatar livet. Vi är här på, vi är tillbaka här i Star Wars Jedi Survivor. Och vi är på planeten Shattered Moon. Eller, ja, måne snarare kanske en planet. Och det är någon typ så här gammal, det är Dagan Geras gamla liksom bas har varit här. Så att vi är här för att utforska hans gamla labb på den här månen. Och det är övergiven planet som inte är övergiven för att det är sån här creepy robotar som går... Ni ser... Jaha, vad betyder det? Alltså, jag säger det. Åh, creepy planet. De bara går runt och bara... The sky is broken. Vadå the sky is broken? Vad betyder det, bro? Så att det här spelet, alltså det är creepy. Den här planeten eller månen vi är på. Jag gillar, jag tycker den är häftig, men jag får lite panik samtidigt också. Så att vi i alla fall tillbaka här för nästa del av Star Wars Jedi Survivor. Och det är spännande. Jag är taggad på... Jaha. Vad är det här för skit nu då? Så att den går ner. Och hur gör vi det här då? Jag vet inte. Kör bara. Vi kanske inte behöver övertänka så mycket. Behöver vi... Ja, men snälla. Mm, sådär. Och sen upp här. Och sen... Backa. I regret my decision. Kan vi... Hoppa. Nu hoppar och segis. Vänster. Höger. Vänster. Rakt, rakt, rakt. Fram, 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 fram. Höger. Höger, höger, höger. Tryck på like, tryck på like, tryck på like. Upp, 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 upp. Gå. Nej, inte ditåt. Så. Ja, alltså jag säger den här planeten. Jag... Det där ger mig stress. Såna där saker ger mig stress. Jag gillar inte. Jag får panik. Jag gillar inte sånt. Nej! Och så är det mer. Nej, men skit också. Oh, jag har spelat så här mycket sånt när jag var liten. Så det Ratchet & Clank och bara stressat sönder för såna här grejer. Så att alltså här, jag är van, men jag gillar inte. Eller fattar du vad jag menar? I can do it. Jag gillar inte. Det här, jag gillar inte. Nu kommer vi komma precis och kommer vi klara oss precis. Och sen så måste vi vidare till nästa. Och sen så kommer vi bli typ halvdödare. Och sen så droppar ner här. Nu då? Så orkar zipline. Ja, men zipline tycker jag är... Okej. Okay. Den här, och sen över här. Det är pusselmarre in full effekt här, mina vänner. Åh, jag måste klimpa näsan och sen så... Okej, okay, jag klarar mig. Är vi good? Kommer den paja linan? Nej, vi ska till wallrun. Okej. Okay. Grejen som jag bara vill säga också här, mina vänner, är att jag har inte sett en meditationspunkt på 5 år. Så att om vi dör nu, jag vet inte vad som händer. Alltså, vi får typ starta om i Star Wars Fallen Order, liksom. 3 år tillbaks. Helt där. Ska vi vidare? Snälla, ge mig meditationspunkt, my brother. Kan vi... Hoppa, så. Okej, okay. Kinga oss här. Nej, alltså verkligen inte. Bara panik. Ren panik och liksom total stress. Alltså, larare. Oh, jag hoppas i alla fall allting är riktigt bra med. Jag ser att det är någon läskig... Är det en droid? Eller så vi låta dem snacka. Det var någon som kommenterade att man ska låta droid snacka i spelet, för de brukar säga roliga saker. Och vi märkte också det var någon droid som... Lies. Unless it was Ravis, in which case, well, obviously, I'd sooner be broken down for scrap than get pushed around by anyone else. Vad gullig. Ja, oh, som sagt, man ska inte döda dem innan man har snackat med dem. Alltså, de är kings av droids i det här spelet. Har vi en Force Echo? Har vi någon meditation point här, snälla, eller? Det är allt jag vill ha. Vi har en Sense Echo. What if haunted old Bedlam Raiders. What if the boss says there's something here? Who am I to question it? Mm. Ghost in the machine. All right. Beep, boop, boop, boop. Activate. Vad är det här? Är det en genväg, eller? Vad står activate någonstans? Är det där någon short... Ja, det är en shortcut vi kan ta. Så att ifall vi skulle dö nu så kan vi i alla fall shortcutta oss tillbaks. Vi har ingen... B2 droid. Jaha. No, no, too close. Ravis won't be too happy if you get any closer. So run along, Jedi. Ha det bra. Ser ut som där Darth Maul kingade och dödade Qui-Gon, alltså. De här laserväggarna. Okej, så att vem då? Ravis, är det någon liksom ledare? Eller är det Bedlam-ledare? Eller är det någon droid-ledare? Ground Pulse, new music track unlocked. Jaha, för jag har lyssnat på så himla mycket musik i det här spelet, ja. Makes no sense. Tack för den.
Okej, vad är det här för någonting? Kan vi ta oss igenom det, eller? Oh, ja! Vart ska vi någonstans? Jag vet inte. Vi kan ju ta shortcutten ner dit, men då kommer vi tillbaka. Så vi ska ju... Det känns som vi ska in där. Kan vi öppna dörren på något sätt? Eller finns det någonting vi kan... Den känns väldigt stängd. Oj! Jaha! Man kan... Ska jag attackera dem igenom? Eller? Jag vet inte. Nej, men öppna dörr då! Öppna dörr då! Jag gjorde ju... Jaha! Okej. Okay. Jag vet inte. Jag råkade attackera. Jag visste inte vad jag gjorde. Jag hoppar ner här. Nej, det känns inte det. Vart ska jag någonstans, bro? Jag lovar det här spelet. Jag tappar bort mig hela tiden. Ska vi ner, eller? Nej, vi ska upp dit. Vi kan ta en genväg ner, men vad hjälper det? Kan vi klättra på väggen här? Nej, jag är så förvirrad. Aha, jag tror jag kom härifrån. Då ska jag till höger här. Okej, men nu är jag med. Jag var inte alls förvirrad. Det var bara att jag trodde att det var härifrån jag kom, men det var inte. Det var hit vi ska. Oj, oj. Varför är marken geggig? Ah! Ah! Nej! Nej, jag tycker inte om det här spelet. Jag gör inte det. Alltså, jag får stress av det. Du hamnar i någon äcklig geggig mark. Du har några konstiga sådana här dudes. Du går vilse hela tiden. Det är panik, alltså. Visst är det här spelet total panik? Det är bara för sketchy, alltså. Jag älskar Star Wars, men det här spelet är panik. Det är bara konstant stress efter stress efter stress. Okej. Okay. All right. Och sen just... Mitt stora problem med den här stressen är bara att jag vet inte vad som händer om jag dör. För att vi är så långt bort, ni vet. Rider jag på någon liten droid där nu? Ja, det gör jag. Ta mig till din hemplanet. Eller inte. Släpp av mig här. Tack så mycket. Åh, gud. Det här spelet. Alltså, vart ska de? Ska vi färde, eller? Vad är nästa panik vi kommer utsättas för? Det sitter någon som nu börjar gömma sig bakom väggen, eller hur? Nej, jag trodde att det var någon som gömde sig. Det var inte en robot. Och upp den där lifter droid. Det var den som hjälpte oss. Ja, men han var en riktig broder, ska jag säga. Så hoppade jag tillbaks? Nej, jag är en våning upp nu. Jag är en våning upp. Okej. Okay. Nobody gets through. Vi kan hoppa ner på de här. Kan vi... Jag röstar på att vi tar... Så, döda Bedlam Raider. Och så skjuter de andra. Vi kanske borde döda B2-droiden. Jag vet inte vem som är svårast att döda B2-droiden eller Bedlam Raiders. Nu är den här duden död i alla fall. Vi dödade många av dem här på Kobo. Så vi har ju mycket lagom experience för att fighta dem i alla fall. Okej. Okay. Ska vi upp här? Nej, tydligen inte. Var ska vi nu då? Kan vi avaktivera den här Jedi-väggen eller? Nu är vi på andra sidan. Tjena, tjena. Kolla här, han bara står och... Nej, mer sån här laser. Varför? Okay? Oj, jag håller på att bli galen eller? Nej, han är chill. Oh my god, kan vi skjuta med duten? Nej, tack så mycket. Skill point acquired. Tack så mycket. Om vi bara hade hittat en meditation point så hade du kunnat lära mig använda den. Ska vi springa här nu eller? Är det som händer? Men det här känns okej. Kan vi chilla? Aj! Aha, okej, vi dog inte. Okej, vi tog inte så mycket damage. Kan vi slå honom? Tack så mycket. Här har vi en till. Interact. Massa såna här disks alltså. Vart ska vi nu? Okej, vi ska wallrun här. Okej. Hoppa! Hoppa! Ja! Är vi förbi alla läskigheter? Oj, har vi en droid där framme eller? Är han... BX-droid? Aj! Döda honom. Vi har fler BX-droids. Nej. Hur mycket HP har vi? Okej med HP. Aj. Vilka Jedi tricks han gjorde. Kan vi skicka ut dem? Nej, jag kan inte. Ibland så blir jag företagare på att skicka ut. Jag borde bara slå istället. Det är lätt för mig. Oj, vad coolt. Those droids are valuable. Alltså jag vet inte, de här, det är någonting de skyddar alltså. Exakt, they really don't want us getting to it. Det är någonting de superskyddar här, mina vänner. Destroyed wall. Vadå då? Oj. Alltså hela den här månen är totalt sprängd liksom. Det är fett fint då. Kolla vad cool den här planeten är. Som sagt, det här spelet är rätt stressigt alltså. Nu står jag och blir sönderbläst av 150 pers samtidigt som jag... Alltså jag säger det här spelet är bara ren stress alltså. De stressar skiter. Kan jag lyfta på honom eller? Tackar den. Rädda mig kompis.
Åh, alltså min puls, vad har jag för puls? Okej, 70 slag i minuten. Okej, jag tror det var värre. Men ni fattar, alltså det är liksom... Det är stress. Det är stress det här spelet. Men vi... Vi kanske borde låta dem leva, kanske sagt någonting. Nej, det känns... De som man låter... De som snackar typ de som... Ska vi lyfta på dem igen, eller? Alltså, vi bara... Nu då? Ska vi upp på den här väggen, eller? Nej. Okej. Då ska vi så här då. Jag hoppar bara. Jag hoppas att jag överlever. Ah! Ah! Jag hoppar. Jag borde inte gjort det. Jag borde inte. Alltså jag blir stressad. Jag blir stressad och då gör jag beslut som inte är bra alltså. Jesus. Vart är vi? Oh my god. Vi är tillbaka i början av planeten. Jag skojar inte. Vi är tillbaka i början av planeten. För 250. Alltså vi är så långt bak att det inte finns, mina vänner. Jag sa ju det. Jag har letat efter en meditation point i 40 minuter. 40 minuter. Alltså vi är tillbaka i början av allting. Alltså jag får panik på spelet ibland. Och så är alla fiender tillbaka också. Ja men perfekt. Exakt. Jag ska bara springa här, mina vänner. Jag ska bara springa förbi. Men jag skojar inte. Hela förra avsnittet och allting är vi tillbaka alltså. Jag säger det. Det här spelet stressar sönder den alltså. My god. Spring! Kolla, nu är jag liksom tillbaka här i början av avsnittet. Alltså jag säger det. Det här... Och tänk ifall vi dör igen. Då måste jag göra om allt det här igen. I don't know. Alltså, det här spelet tar på en psyke. Det gör det. Det gör det verkligen. Jag vet inte vilken svårighetsgrad jag spelar på. Normal. Men det är inte det som... Det är själva atmosfären och att allt är läskigt. Det är liksom det som stressar den, tror jag. Och sen just också grejen att man så här... Man får inte... Kan jag använda ziplinare? Så. Och just att så här, man får typ inte dö. För så här, det är ajabaja. Då blir du tillbaka skickad till början av mappen, liksom. Det är stressen också. För då gör man sämre beslut, ni vet. Ja, okej, här ligger mina grejer från mitt döda lik. Tack så mycket. Okej, nu ska vi göra fast inte stressat. Nu tar jag lugnt. Nu vet jag ifall jag dör så ingen fara. Allt kommer klara. Skojar du? Oh my god. Tack gode gud. Vad hände? Jag gjorde exakt likadant. Eller man ska åka uppåt eller? Ja, så. Okej. Kan jag stå kvar? Nej, jag glider lite. Men man kan stå ett litet tag alltså. Okej, så vi väntar på den här. Hoppa nu. Okej, ingen stress. Ta det lugnt. Ta det lugnt, Marre. Ta det lugnt. Chilla lite här. Hoppa lite. Hoppa. Nej! Okej. Hoppa lite för tidigt. Den tog in slut som jag tror den skulle göra. Vart ska vi nu då? De stänger dörren på oss. Det är väldigt snällt. Nej, men slå inte. Låt mig vara. Det är ingen samtycke till det där, bros. Kan vi... Är det någon shortcut vi kan göra, eller? Okej, jag kunde springa igenom typ halva kartan på 5 minuter i alla fall, så det var skönt. Scan. Och de har ju lagt någon block på den här. De vill verkligen inte släppa in oss i den här basen, alltså. Heavy duty, don't think I can move it. Och ni ser då... Jadå! Alltså, fattar att ni var så himla nära en meditation point. Tack, alltså. Det känns lite bättre att utforska den här planeten nu, måste jag säga. Alltså, nu har vi i alla fall en spawn point så vi vet att vi kan dyka tillbaka ifall vi blir sönderköttade eller ifall jag råkar totalt panga med själv som gjorde innan. För typ så när man trillar ner från saker, då verkar det som att man bara respawnar. Men just när du dör, alltså typ som jag gjorde innan när jag bara gick in i den här kokheta elden. Alltså då får du ju springa tillbaka. Då är det närmsta meditation point som gäller liksom. Så att trilla ner verkar okej. Då, no. Det får man inte göra. Okej, mina vänner, låt oss köta vidare. Vad fint det är. Alltså, jättefin planet, eller jättefin månad. Det är bara väldigt spooky. Okej, men det också känns spooky att de är så himla otaggade på att få låta oss... vad heter det? Få reda på... De släpper verkligen inte in oss. De så här megablockar allting. Och Ravis, vem är det? Jag är nyfiken, alltså. Jag är nyfiken. Men först lite Tarzan. Det där är soft ändå. Oj, om det här... Oj, det är massa döda. Men det är exakt alla raiders som förstör allting at the moment, liksom. Gud. This trinket is broken, useless. Oj, här är det något som händer där. Är det en hiss där, eller? Stackars broken droids. Alltså, de är verkligen sönderköttade. De som sagt, de bara stått och chillat här så länge innan Bedlam Raiders kom och bara förstörde allt. Ursäkta? Va? Jag bara stod och chillade och kollade runt lite där rummet, så kommer Drya Thord. Vem är det här? Oh my god, han är ju vapen! Det är ingen lightsaber, det är något blad då, eller? Vem är det här?
Men vad? Vad hände? Hopp, okej, då får vi köta mot honom igen. Jag blev så förvirrad. Jag var så här, jag bara, vart kom han? Oj. Han är osynlig typ. Men han är inte Jedi va? Nej, han är bara någon, han har bara något sjukt blad alltså. Det ser ashäftigt ut. Dire Thorn. Är han någon så här högt uppsatt eller vad är han för något då? Hur? Vad är hemligheten mot den här snubben? Ah, bra, bra. Plassa. Han är inte jättemycket OP alltså. Han är inte så svår. Säger jag innan vi dödat honom. Men ni ser, han har ju någon sån här Kylo Ren lightsaber liknande. Oj, dödade honom nu. Ja, det gör vi. Wow. Vad var det där, bro? Det är ju lightsaber, eller? Vad är det? Custom emitter. Maybe we can salvage it. Mm. Cool. Ja, för jag bara såg och chillade vid workbenchen och kollade runt lite. Sen så bara helt plötsligt blev jag mega attackerad. Jag såg att vi kan pimpa vår pistol nu. Jag skulle precis säga det. Jag skulle precis gå tillbaka till workbench. Bara kolla om man kan pimpa sin pistol. Och sen så bara stiger Boba Fett wannabe in i rummet och börjar kötta oss. Skiträdd. Hej. Oj. Är det sant? Try it out. Ah, nice. Vi låste upp... Hur funkar det då? Crossguard stance acquired. The crossguard stance are capable of slower. Okej, okay, så det är långsammare, men mer powerful. And has increased stamina for defense. Okej, så att crossguard... Oj, kolla vilka... Wow, det där är above average svärd. Alltså, skojar. Den blev jättelång. Men den är väldigt långsam. Men vi kan blocka mycket. Alltså, jag kanske gillar crossguard. Eller nej... Vi kanske kör crossguard istället för blaster då. För blaster gillar att den är så här lite, man märker lite långsammare. Då är den här jag tänkte öppna. Okej, okay, vi gör så här då. Workbench och så kör vi kör... Okej, okay, så att vi får mer grejer att pimpa när vi har crossguard. Så här, ta stances. Nej, det kan vi inte göra nu då. Kolla här i alla fall så visar vi en blaster. Man kan ändra den. Det är inte så jättemycket man kan ändra den så mycket. Det typ två delar. Eller tre delar, vi har inte låst upp någonting än. Så att vi får låsa upp lite fler grejer sen, men... Coolt. Okej, vi får kolla. Vi kanske måste göra den här grejen först innan vi kan ändra vår stance. Låt oss se. Meditate. Ah, vi har en plats här. Nice. Superstructure fabricators. Rest. Let's do it. Ah, gud, vilken stress. Alltså. Här, sensecko. Vad här skulle jag göra innan jag fick mega attack? Vad är det här för någonting? I'll go. I'm the best pilot for this mission and you know it. Hey, Ganera. Kolla. Every ship we've sent into the abyss Kree. Has vanished without a trace. We'll go together. I cannot let you take the risk alone. This is your invention. No one else understands it. You're the only one who can guide me back. All right. I'll record the passage and make sure you return to us. Good. Vad coolare med Echoes alltså. Ja... Så att, som sagt, de har ju varit här mycket alltså. Attack with lightsaber. Press X to Y to use force attack. Oj! Okej! Okay. Kan vi blocka då? Wow! Jag tror jag gillar den här alltså. Jag tror jag, för den är väldigt långsam. Det är som en stor yxa eller något. Så att den kanske inte är värd mot så här små droids. För det är så här, det tar alldeles lång tid att döda dem. När de är så... Ja, den är jättelångsam dock. Alltså, skojar du? Ja, det är så segt. Jag vet inte, det kanske är för långsam. Men samtidigt så skadar den väldigt mycket. Det blir ett annat sätt att spela på, helt klart. Men man dödar väldigt snabbt. Jag tror vi kör den här. Och så kör vi... dual wield, alltså. Eller double... ni fattar vad jag menar. Okej, så vi måste blocka mer. Kan jag slå nu? Ett till slag nu för att blocka. Kan jag slå igen? Oj, okej, jag dodgade den där. Nej, jag behöver heala. Så. Kom igen. Okej, så att... men det kan nog gå. Jag vet inte. Vi får se när, men jag tror inte att det är jättedumt. Men nu har vi som vi vill ha då. Crossguard och dual wield. Nu fick jag träna och testa den lite. Så att det verkar som att de vill att man ska köra. För de lät ju oss här. De bara, är du säker? Testa den. Är det en shortcut eller vad det här då? Activate. Jag vet inte. Nej. Det kanske dit vi ska. Shortcutten lockade. Okej. Okay. Är det här någonstans vi ska? Här är någonting vi kan öppna. Det finns så många ställen att gå till. Alltså. Man blir så nyfiken på allting.
Är det här någonting? Är det bara en utblickspunkt? Kan vi se vart ni är lasersvärd? Vad coolt! Jag ska öppna den här dörren då. Då kommer vi också shortcut unlocked. Jag är lite förvirrad. Det här är någonting med... Vart ska vi någonstans då, bro? Ska vi ta linbanan? Vi kanske ska göra det. Men har vi liksom lärt oss allting från planeten? Var det Echo som vi kom för? Med gamla labbet liksom. Det kanske var det. Med best pilot med the mission. Ja, could be helt ärligt. Vi kanske har gjort allting vi skulle göra. Ska vi ta den här zipline? För då åker vi, exakt, då åker vi tillbaka till Mantisen som står uppe. Ja, I guess so. Då har vi överlevt den här hemska månen. Alltså, den var big creepy för att vara helt ärlig. Cargo loading dock, Shattered Moon. Ja, coolt, vem är det som står där borta? Är någon robot eller? Ja, det är det. Would I like to see you scrapping ships on Braca in your younger days? Braca? Ja, för vårt main quest är här. Nu är det liksom research, Tanalore och Kobo via The Stone Spire. Så att vi har gjort allting på den här månen. Den var cool alltså. 54% complete. Jag vet inte, vi kanske kommer tillbaka till senare då. Eller hur? Force tier. Ja, vi missade den. Okej. Nej, det här var meditation point. Det här var väldigt coolt. Men min puls på den här månaden har varit otroligt hög konstant. Men så här, win-win situation. Jag har blivit stressad för livet. Station is closed. Det är helt klart. Vi har blivit stressade för livet, men vi har låst upp en till lasersvärd. Det var ett bra, bra lasersvärd. Men det är jätteskillnad. Kolla mycket snabbare med de här dubbla. Och sen den här. Ni ser. Oj, coolt när man slår i marken. Okej. All right, mina vänner. Ett steg närmare Tanalore. Alltså, jag är fett nyfiken på det. Jag tänker nästa avsnitt, då åker vi vidare till Kobo och sen så researchar vi Stone Spires. Det kommer bli fett nice. Tills dess, då, ta hand om er. Må jättebra. Ha en jättefin dag.